Ja, just nu så slåss demokraternas Hillary Clinton och Bernie Sanders om vem av de där två som ska bli demokraternas presidentkandidat. Och då kanske i förlängningen sannolikt slåss de med republikanernas kandidat som just nu i alla fall ser ut att bli Donald Trump. Men var står Bernie Sanders och Hillary Clinton om man skulle försöka översätta deras politik på svenska? Och hur är de? Ja, ni ska få träffa två personer nu som har träffat dem två. Den ena är Mona Sahlin. God morgon. Tack så mycket. Du har träffat Hillary Clinton flera gånger. Ja. Och vänsterledaren Jonas Sjöstedt, god morgon till dig också, som har hängt med Bernie Sanders. Precis. Ja, jag tänkte innan vi går in på hur de är som personer så tänkte jag min hobbyanalys är väl lite grann att Hillary är etablissemangets kandidat och Bernie Sanders är lite grann det alternativa USAs kandidat. Håller ni med om det eller? Ja, det gör jag. Clintons och Bush och vem kan påstå annat än att det inte är etablissemanget och att Bernie Sanders trots sin långa erfarenhet du ses som en utifrån kandidat. Så är det. Mm. Bernie Sanders, det som är typiskt för hans väljare är att de är unga. De unga går till vänster i USA, de röstar på Bernie. Och jag tror att han uttrycker det som många känner som en stor osäkerhet. Kommer mina barn att ha råd att studera? Vad händer om man blir sjuk? Det amerikanska samhället har ju en del liksom bekymmer. Och finanskrisen gjorde att man räddade bankerna och så hade vanligt folk det väldigt tufft. Och han uttrycker det där liksom, vreden efter finanskrisen på något sätt. Sen är det ett av Bernie Sanders problem att han ser ut som vi gör. Ja. Han är vit. Mm. Ja. Så att det finns ju väldigt mycket polariseringar bland väljarna också mellan Hillary Clinton och Bernie Sanders. Mm. Intressant. Men hörni, du måste ändå prata om hur det gick till med mötena då. När vi ändå är inne på Sanders då. Hur fick ni till ert möte? Ja, jag åkte till Iowa där han hade ett valmöte och så fick jag en kort pratstund med Bernie. Och han är ju, tycker jag, han är lite som sitt politiska budskap, ganska rakt på, så där, och lite kärv nästan som person. Men väldigt vänlig och så. Jag träffade hans fru också där och så. Så det var kul att få en pratstund. Mm. Jag tänkte, han kallar sig för demokratisk socialist. Mm. Och det gjorde ju Palme också på sin tid. Ja, han är ju klassisk socialist vänster, liksom kommer ur arbetarrörelsen, tycker om när det finns sjukförsäkringar och minimilöner som fungerar och... Och i USA har ju det nästan varit tabu, det här socialistordet. Och så i början tänkte man, nu ska man pressa Bernie på det här. Så, ja, men det är klart att du är socialist. Och det är ju, han har ju liksom öppnat en dörr i den politiska debatten. Ja, det var inget han ville hålla tillbaka på något sätt. Nej, tvärtom. Han säger att det är klart jag är det. Och så försöker han förklara vad det är för någonting. Hur det gör människors liv bättre. Mm. Mm. Mona Sahlin, du har ju träffat Hillary. Vad tycker du om Bernie Sanders förresten? Jag är också fascinerad av honom och tycker det är helt... Otroligt märkligt häftigt att en sån person har kunnat gå så långt. Även om jag då tror att Hillary Clinton kan göra mer så är Bernie Sanders en viktig person. För. Och som socialdemokrat såklart jag känner igen oerhört mycket i Bernie Sanders retorik. Ja, för det måste ju nästan vara mer likt än kanske Hillarys politik, eller? Ja, väldigt mycket retoriken. Men sen är det just det där, vem kan... göra saker. Men hur, du har träffat henne flera gånger. Något speciellt möte så där du minns och vad ni pratade om? Nej, jag tycker snarare det är intressant. För första gången jag träffade henne var 1995. Oj då, och då var det verkligen fru Bill Clinton. Då var Bill Clinton den nyvalde, energifulle amerikanske presidenten. Och allt tungt hon har fått bära som hustru. Med alla dessa historier som Bill Clinton hade. Som jag också tror har format och stängt av lite av den här personligheten. Men sen har hon vuxit fram, tycker jag, mer och mer som en stark egen politiker. Och en mer bättre. Den personlighet också som hon vågar visa, tycker ja, du? Ja, mer och mer. Men fortfarande tror jag det finns mer där. Men det är inget man kan beordra. Nej. Hon är ganska bränd, tror jag, av förstås av det liv som hon har levt i offentligheten. Ja. Men ni har ju båda ett liv som politikerna. Du är det fortfarande och du har varit det mycket månader. Så har ni också lyft fram för att ni vågar vara personliga och er själva på något sätt, liksom. Det är kanske inte alltid är så lätt. Det har ju du fått betala ett högt pris på genom åren till exempel. Så att man kan kanske förstå att man inte vågar visa så mycket heller då. Ja, men också som kvinna. Ja. Och det har jag hört också Bernie Sanders prata om. Att som kvinna så är det ju en extra. Inte minst i USA, detta manschauvinistiska samhälle. Ja. Och Donald Trump och allt. Det är helt otroligt vad Clinton utsätts för i hatkampanjer. Det är ju värre än i Sverige. Det fanns ett ögonblick i förra valrörelsen när det var en sån här tuff reporter som frågade vad säger du om det här och sånt. It hurts my feelings. Alltså jag blir ledsen så att säga. Och ibland så glimtar ju Hillary fram på det sättet. Men... Jag förstår också det att hon har ju måste skydda sig. Så att säga. Mm. Men det jag tänker på då, alltså då 2008 när hon var med i racet senast då knep ju Obama
den platsen så att säga. Men det kändes ju då, du pratar så mycket om det är den första svarta presidenten och så vidare. Men vi har ju fortfarande inte haft någon kvinna helt enkelt. Då undrar jag så här, nu har den väggen rivits ner vad det gäller svart och vitt, tack och lov då. Men har kvinnoväggen fallit? Nej, och jag dristar mig till att säga att en svart man som president var mindre kontroversiellt i USA än vad en vit kvinna är. Och det har märkts, tycker jag, ju mer den här valrörelsen har gått, hur hårt glastaket i amerikansk politik är. Mm. Så det är därför jag, om jag tvekade en enda sekund innan, så jag hoppas verkligen på Hillary för att kunna liksom vara med och boxa sönder det där taket. Plus att jag tycker att hon är en bra politiker. Mm. Men det är tufft att vara kvinna i politiken i USA. Mm. Det är det. Om vi skulle släppa ner de två här i Sverige då, om vi börjar med Bernie. Om vi skulle släppa ner honom i riksdagen här då, var skulle han befinna sig? Alltså det är jättesvårt att överföra. Ja. Men någonstans mellan Vänsterpartiet och Socialdemokratins vänster skulle jag sätta honom. En demokratisk socialist utan att vara en dogmatiker på något sätt. Mm. Mm. Som skulle kunna gå in någonstans i mitten av era partier. Och Hillary Clinton då? Lite mer åt höger kanske? Ja, eller? Jag tänkte på det. Jag satt och pratade om Hillary Clinton med Birgitta Olsson, Liberalerna. Mm. Och jag tänkte mycket att skulle jag sätta henne någonstans, skulle jag sätta henne någonstans där mellan mig och Birgitta Olsson. Så fortfarande på vår vänstra kant så att säga, men mer i mitten. Mm. En radikal liberal, kanske. Mm. Mm. Men vem är då bäst? Eller jag förstår era svar på förhand, men jag måste ändå ställa vem som bäst då kan fightas. För vi pratar om att Bernie Sanders står för det alternativa i USA. Och om man går över på andra partier, till exempel republikanerna, så måste man ändå säga att Trump är ju på något sätt också det alternativa i USA. Det är ju inte på ett annat sätt såklart. Men vem fightas bäst med honom då? För just nu så pekar ju det mesta på att det blir Donald Trump. Mm. Det märkliga är att många mätningar visar att Sanders skulle ha lättare att vinna över Trump. Och det tror jag hänger ihop med det här att han inte är en del av den politiska eliten. Och han uttrycker också den här frustrationen som många amerikaner känner. Bankerna tjänar miljarder, räddas med skattepengar. Men om jag blir sjuk, om jag får cancer, då är det katastrof. Då går jag personlig konkurs. Mm. Och han på något sätt kan artikulera den där vreden. Och det kan inte Clinton riktigt göra som är så mycket en del av den politiska eliten. Vad tror du? Jag tror att Bernie Sanders skulle bli mosad i en kampanj mot Donald Trump. Mm. Och det handlar inte bara om pengar då, eller? Nej, det gör det inte. Nej. Och jag tror också, om man tittar på de primärval som har varit, hur stark Hillary har varit i de folkrika, väldigt viktiga södra delstaterna, inte minst bland den svarta befolkningen, bland latinamerikanerna, som är så viktiga att de går och röstar om man också ska. Men Bernie Sanders har ju de unga, och mycket kommer ju hänga på vad Bernie Sanders gör, om det skulle vara så att Hillary Clinton blir nominerad, hur mycket han ställer upp. Ja. För de är ett fantastiskt par. Hörrni, jättespännande att höra om era möten och om vad ni tror och tycker och tänker.